där och då. Hade jag vetat att du var syster hade jag naturligtvis kommit fram till dig. Jag förstår att du är arg. Och besviken. Kan du förklara vad ni gör här? Nej, alltså på riktigt. Vad ni gör här. Nej, på riktigt. Jag vill komma hit och prata med människor som kom hit till den här manifestationen. Jag fick höra om den i eftermiddags och tänkte att då kommer människor att samlas. Så vill jag gärna vara där och prata med människor. Jag har stått här och pratat med unga tjejer som spelar ett fotbollslag. För att höra hur de har tyckt och reagerat och pratat med en del andra. Utom de närmaste. Jag visste inte att ni var de närmaste. Vi var även på din debatt när Adrianas mamma frågade vad ni skulle göra åt våldet. Mm. Och vad hände efter debatten när kamerorna dog? Du kom inte fram till henne. Du beklagade ingenting, visade inga känslor. Och när var det här? Ett år sedan? Vi ställde frågan och nu är min bror död. Men kamerorna är viktigare så jag ska lämna er i fred. Varsågod. Ja, det vore bra om ni kanske kunde stänga av kamerorna så kan vi få prata utan att kamerorna är på. Alltså kan vi få prata utan att...